I'm coming with the rotation. Nice. New connector. Okay, more time for it. Oh my god. Roof. East! I'm like. Hey YouTube! Ah, nu är på övervåningen, jag väntar. Grönhåla kanske. Oh my god, jag tror jag är idag. 90 typ. Main stairs är väl, Jagger. Kikar ut mot dig. Oh! Jag kommer dö. Härligt! Åh! Oh! Sluggish. Okej, okay, jag har den. Abbo, jag fick en sticka. Jag flög! One drop me. En är låg HP. Lobby. Jag vet inte vem jag taggar. Okej. Okay. Yeah, I'm going lobby. Fitta mannen. Go to find the bathroom. Spot. Hallå, de öppnar från fireplace. Dörren. Where? Han kanske droppar hatchen. Hatchen är öppen, så hon är mellan dörrarna. I'm going above. I think all. Nice. Nice, group. Banger! Let's go! Sjuk, herru. Ricky, där nere. Okay. I tell you if they planting fire. Maverick off HP. Go Macers. Where am I? Okay, nice. Yeah. He can't attack. No. Chill. Utan för mig. Han lyssnar. Oh, skjuter uppe. Skjuter uppe. Nej. Just pick the form, I rotate, yeah. Håller du det så har vi cam in nu. Planting. Sjuk. Alltså fy fan. Aj. Grov, vi tog bugg. Sjukaste. Bakbunden. Hoppade han in? Any injured på mig. Nej, han fick inte honom, Det var fight. Jag håller white steps. Du var injured, ja. En till! Många är de där! Bra! Let's go! Han är kvar där, pink! Close! Han är fortfarande, han leker Allan. Han pushar! Åh! Jag går och plockar en till nu för din skull. Gå härifrån, Legion. Öppna upp till freezer. Han är close to mig, in i freezer. Bakom. Bra. One tunnel. Yeah, you're gonna push the moto. Nice. One tunnel, dead. Last one nice. Moto. Last church. I have all the way. Up the door on nice. One blade, boys.
Är nu uppe. Var? Var uppe? Lobby. IQ utanför bridge och Maverick. Ska tagga lite. En i toilet, bathroom. Akta klimmor. Sista två uppe. Hatchesen är uppe. Öppna. Jag har camis. Han går mot mid, han går mot mid. Mid, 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 mid. Vi ser min dörr. Mid. Hallå. Plantar. Han plantar. Plantar. Riktig, riktig. Håller, håller. Ja, bakom bomben. Alltså, Groot, du är så jävla paj. Det gick helt sjukt. Du sa paj.